Det är alltså den 18 februari och det är den dagen då Ted Gärdestad, om han hade fortfarande varit i livet, hade fyllt 70 år. En av våra mest älskade artister med låtar som fortfarande berör. Det ringer på min dörr och jag anar vem det är. Du slår dig ner när du har kommit in och jag sätter mig bredvid. Sol, vind och vatten, höga berg och djupa hav. Det är mina drömmar vävda av. En satellit, satellit, oh, oh, som en satellit. Högt upp i det blå. Är det för oss solen går upp och lyser som guld för kärlekens skull. Jag ska fånga en ängel, fånga en ängel, ängel från sjunde himlen. Vill du vara min ängel, vara min ängel, ängel i sjunde himlen. Och det finns många, så vad många Ted-låtar finns som man minns. Och många man kan, som man kan och också. har minnen till. Och, ja, nu ska vi verkligen minnas honom tillsammans med Janne Schaffer. Välkommen. Tack så mycket. Tack. Hur gammal var Ted första gången du träffade honom? 15 år. Kunde du se då att det är något speciellt med den här grabben? Ja. Jag hade ju suttit med något år i studiosvängen som studiomusiker, och så ringde hans producenter som var Björn och Benny faktiskt och frågade om jag kunde komma till deras kontor då på Jungfrugatan här i Östermalm, och där sitter Ted och spelar vänsterhänt gitarr låt efter låt. Och bredvid står Kenneth då, som har skrivit texterna, och så frågar Benny, vad tycker du, Janne? Det här är fantastiskt. Det var musik rakt in i mitt hjärta liksom sådär. Vad bra, då får man med och spela in. Ja, visst. Så bokade vi upp studion med Metronomstudion med Mikael B. Tret, och så blev det Ola Brunker på trummor, Mike Watson bas, och så spelade vi in Teds första platta. Jag vill ha en egen måne, Helena, och det som blev ett TV4-program, Så mycket bättre på första plattan. Exakt. Ja. Det är låtar som fortfarande spelas idag. Ja. Men det var ju musikanten Ted. Kunde du också se att det var något speciellt med personen Ted redan på den tiden? Alltså han var ju med, alltså, alla artister som man har spelat in med som studiomusiker, de var ju inte närvarande i studion. Ted var med varenda sekund. Han har ju skrivit låtarna också och ville hur vi skulle spela. Ibland, alltså från början fanns inte texterna så där, men han stod och sjöng nonsenstexter och sådär och laddade med. Och så kom han då, så skrev han ner ackorden ibland, oftast då, för att han hade inte riktigt koll på vilka ackord han spelade och sådär. Antingen var på gitarr eller så var det på piano då. Och sen så han var med i studion hela tiden och han var så himla glad, spirituell. Han var i varenda vrå i studion liksom sådär, och var med och lyssnade och drog stories. Och, ja, det var närvarande hela tiden. Man blev kompis med honom, man blev kompis med allihopa och spelade i studion. Var det just det engagemanget som gjorde hans låtar så speciella? Jag tror det. Alltså, han hade ju en förmåga att skriva musik. Alltså, han älskade Beatles. Jag hade till och med sett Beatles 2 gånger också. Så att jag tyckte det var häftigt. Och vi gillade samma musik. Och Cat Stevens gillade han också. Sådär, va? Så att, men han var väldigt musikalisk hela tiden. Efter Ted gick bort så har jag gjort en del minneskonserter för att uppmärksamma Gärdestadstipendiet. Och vi har haft med Veronica Maggio och vi har Helene Sjöholm. Men vi hade också med basisten i Oasis, Andy Bell, var med. Och han myntade ett begrepp som jag tycker är väldigt bra. Ted was the king of melodies. Och det tycker jag är fantastiskt. Ja, det är väl internationell klass på hans melodier. Ja, det tycker jag. Det är det. Så vi vet ju alla historien, och vi vet det mörker som sen drabbade Ted. När upptäckte du att det fanns ett sånt? Jag vet inte. Alltså, grejen var det att Ted var ju en sökare. Vi hade ju spelat in då Satellit 79 som han vann med, och jag hängde med honom då till Jerusalem när han tävlade där nere. Och sen var han ju med året efteråt och gjorde Låt solen värma dig. Vi gjorde en platta med Stormvarning. Men sen så
försvann han och gick med i någonting som heter Bhagwan då. Och så försökte han locka med mig, men det kände jag att det här är inte min grej. Liksom. Så Han gick omkring i lila kläder. Och... Ja, alltså det var lite knepigt. Ja. Men sen 92 så gjorde Björn J. Lind och jag en julkonsert, Kungsholmens kyrka var det första vi gjorde. Och då kommer Ted plötsligt in. Och nu är en helt annan, alltså med täckjacka, mörka solglasögon och så säger jag vill lyssna på er, Janne. Ja visst, kan du göra, sa jag, men om du ändå här kan inte sjunga en låt. Nej, det var inte så bra. Så, ja, men sätt och lyssna, jag gör en låtlista. Det skulle vara fantastiskt om du kom in och sjöng en låt. Nej, det kommer nog inte att funka. Okej, vi får se hur det är. Och så börjar vi konserten, helt utsålt. Och just när jag kommer till den punkten jag tänkte att Ted skulle kunna komma in och sjunga en låt, så vrider jag huvudet till höger. Då står Ted i dörröppningen till sakristian, fortfarande med täckjacka, mörka solglasögon, mössa hit neddraget till ögonbrynen. Och så går han in och så sätter han sig vid flygeln och spelar För kärlekens skull. Och det är magiskt. Det, ja. Ja, själv. Och så vi kompade lite grann bakom. Ja. Så då förstod jag att någonting hade hänt, men ändå så hade han musiken kvar. Och sen så... Ja, sen slutförde jag produktionen av den sista plattan. Då. Är inte det en av de finaste låtarna, För kärlekens skull? Absolut. Det är Anders Glenmark som har producerat den också. Det är en fantastisk låt. Hur var det att jobba med Ted efter det? För som du sa, ni gjorde ju sista plattan där. Hur var det? Det var inte så lätt, men alltså, allting gick på räls när vi gjorde bakgrunden. Jag fick ju träffa Bröderna Rångedal som är med och sjunger också, som är fantastiska killar. Och Björn J. Lind skrev stråkar. Allting gick bra tills vi skulle göra sångpåläggen. Då hade han tappat självförtroendet. Men då fick jag tips av Niklas Strömstedt faktiskt. Använd Adat. Jag hade ingen aning vad det var för någonting. Det var föregångaren till dagens datorer, kan man säga. Så vi sitter nere i källaren hemma hos Ted och Kenneth. Och Ted kämpar sig igenom låt. Han orkar bara sjunga en låt i taget. Men äntligen, sen när äntligen blev klart, då mådde han faktiskt ganska bra. Alltså, man kände som att det var ett slags terapiarbete det här. Och, alltså, jag tycker den plattan blev otroligt bra. Den sista. Du ska ut nu och hylla Ted. Ja, tänkte det. På vilket sätt? Jag har gjort något som heter My Music Story, och där jag speglar det som jag har varit med och spelat in och det som jag har skrivit själv. Och vi ska, i helgen nu så är det nästan slutsålt. Vi ska till Tierp, Grängesberg och Avesta. Men nästa vecka så samlar jag ihop ett helt band med Bröderna Rångedal som var med på Teds sista skiva. Då spelar vi på Trädgården i Göteborg. Och sen så drar vi runt. Vi kommer att spela i Dalhalla 4 juli och sen Svängsta, Bosjö kloster. Så slutar vi på Cirkus den 15 oktober. Och då har jag ett helt band med mig med Jonas Gideon, Barbro Lindqvist och Bröderna Rångedal framförallt, som var med på Teds sista skiva. Ja, när man påminns om låtlistan, han är stor, Ted. Ja. Och Kenneth, texterna får vi inte glömma heller. Alltså, jag kommer ihåg, alltså, det finns en låt som jag alltid spelar instrumentalt, och det är jag vill ha en egen måne. Den tolkar jag, min uppfattning om min relation till Ted. Men sen när vi spelar Sol, vind och vatten, som jag var med och spelade in, då rullade en film i huvudet på mig. Så här satt vi i hörnet på Metronomstudion. Det var fantastiskt. Fint med minnen som ändå kan leva kvar via musiken. Ja. Så många som får njuta av det också. Tack för att du kom, Janne. Tack.